Alltså, va? Nej, jag tror verkligen inte. Nej, men alltså... Åh, jag är rädd. Åh, Diana, hej! Knoppa, du behöver inte hälsa. Hon är i en annan värld nu. Är hon en vampyr nu? Nej, hon är bara lite rebellisk. På grund av hennes nya kompis, den där Mia. Alltså, betyder det att hon inte kommer hälsa på oss längre? Hon är ju vår lagkapten ju. Hon är ingen cheerleader längre. Ja, det är slut nu. Ingen mer Diana. Åh, shit, det är läskigt när sådana människor går på skolan. Gigi, om du är rädd så göm dig bakom Patrik, va? Rör inte min kille. Hörrni, alltså jag vet att ni alla hatar mig, men alltså, vad hände precis? Va? Så, Mike, får jag sitta nu? Eller ska du be mig att lämna klassrummet, eller? Varför du frågar honom? Det är vår skola, va? Jo, precis. Hej allihop, det har hänt något tragiskt i våran skola. Ingen panik nu, bara lugna, okej? Diana... Mike, jag kommer inte plugga i samma klass som henne! Hon är faktiskt farlig! Mike, kan jag byta plats? Hon luktar illa. Alltså, chilla Stella. Det är samma parfym som jag har. Men faktiskt. Men hon har den som stinker. Mm. Lugna er lite nu allihopa. Ja, Diana protesterar, men hon är ju också en ungdom. Tonåring. Sånt kan hända då faktiskt. Alltså de här Mike, alltså de är inte riktiga, det är henne. Men jag ska skaffa riktiga snart. Och jag tror jag ska skaffa en hel sliv faktiskt. Nastja, vi måste göra något åt det här. Ja, Diana, hon har varit så här sedan igår. Alltså, även vi är rädda för henne. Hej Timur, dejtar Diana fortfarande? Ja, han är ju där, han har blivit hennes toffel. Alltså, jag skrattade hela dagen igår åt dem, jätteroligt. Alltså, dåligt uppförande smittar ju. Snart kommer alla tjejer hålla på så här. Vad ska vi göra då? Alltså, vad är det med er killar? En tjej klär sig i svart och ni blir helt chockade. Hej, jämn kille. Du sitter nära. Klia på min fot, va? Nej, bäst för dig att du inte frågade det där. Hey, kom igen nu. Var lite tysta, killar. Diana, kom upp till tavlan här. Berätta för oss om din svarta fas. Vadå svarta fas, Mike? Alltså, jag har bara en liten annan stil just nu och sätter gränser. Det är allt, okej? Okay? Ja, jättebra. Alltså du är gränslös som person, Diana. Men tyst nu då, vi ska lyssna på Diana. Okej, Diana, berätta för oss nu. Men alltså Mike, ingenting har hänt. Alltså livet är jättebra nu. Alltså Smile lyder min minsta vink. Han låter mig göra vad jag vill. Han förbjuder ingenting. Så allting är supercoolt. Alltså Stella, hör du? Smile låter henne göra vad hon vill. Bravo Diana, bravo. Fortsätt så tjejen. Okej Diana, då förstår vi att livet är underbart och allt går bra för dig. Ja, dagens ämne. Tonåringar i svart. Alltså, vad sa du om mig när jag stod i svarta tavlan? Inget Diana, bara att du var i bra form. Maskott, vad gör du här? Blev inte du utkickad från skolan? Hej, det är jag killar. Lugna er lite. Jaså, det är bara du. Hej, vad gör du här? Varför har kedjisen valt dig som maskott? Kom igen nu, ut härifrån. Vi behöver träna nu. Nej, men killar, alltså jag behöver vara en maskott. Jag har bestämt mig. Jag har ingen flickvän. Vad ska jag annars göra för något? Åh, har Julie lämnat dig så tråkigt då? Men, hallå. Okej, maskott. I alla fall gå till andra sidan rummet så vi kan träna lite här. Tack så mycket. Men kom igen, killar. Tror ni att jag har någon chans att bli maskott eller? Och dejta cheerleaders och sådär? Alltså, inte en chans. Det finns alltid en chans. Alltid finns det en chans. Åh, shit, Mary, vad ska jag göra? Alltså, jag är rädd för nya Diana. Vi kan inte göra någonting. Vi har ingen kapten. Vi måste få tillbaka henne. Vi är rädda med. Vi vill inte plugga med en sån rebellisk tjej. Ja, tänk om hon börjar mobba oss. Jag är inte rädd. Patrik kommer ha min rygg. Precis, Gigi. Patrik, inte min brows. Och Gigi, sluta klänga på mig när du ser Diana bara för du är rädd. Min flickvän är svart. Alltså, varför är ni så oroliga? Om vi alla slår oss samman så kan vi klå Diana tillsammans. Vi vill inte klå Diana, vi vill ha henne tillbaka! Allt är den där Mias fel, hon har ett dåligt inflytande på henne. Jag tycker att det låter som att vi måste visa Diana vart skåpet ska stå. Hon kan inte bete sig så där hur som helst. Alltså, vet du vad, Blondie? Du är den som borde sättas på plats. Alltså, Diana är vår kompis och hon kommer ändra på sig, okej? Vi försöker någonting så ska vi visa dig. Tjejer, håll snatten någon gång. Ni har ingen kapten längre, men ni skryter i alla fall. Tror att ni är någonting. Hörrni, vet ni vad? Kan vi inte alla klä oss i svart och bli rebeller? Alla på hela skolan liksom. Ascoolt ju. Nej, vad tråkigt. Och förresten så passar inte svart till mitt granna hår faktiskt. Gigi, sätt dig ner nu. Det räcker gott och väl med en rebell i skolan, okej? Okay? Alltså vet ni vad? Det var bara förslag. Men faktiskt, jag tror faktiskt att jag ska bli en rebell. Ja, jag tror att det passar mig. Jag är en arrogant liten rebell. Alltså, vi går till omklädningsrummet nu. Nej, precis. Va? Sa han det? Vi måste prata om Diana. Nej, vad cool. Alltså, ska du ha mat och sådär beställa? Beställ nu, för det är en lång rast här. Fyra ostpizzor.
Alltså, Diana, skulle jag kunna få prata lite med dig? Visst, Robin. Så länge du inte kommer till min nya stil så, prata du. Oj, låt Diana vara. Hon klär sig som hon vill, va? Mia, chilla lite. Alltså, Robin, han är en smart kille. Så han fattar att han inte ska säga någonting nu. Eller hur, Robin? Okej, men om han inte ska jag förklara det bra för honom. Alltså, Diana, kan vi prata utan den här tjejen här? Robin, vi har redan pratat klart. Ice, kan jag få lite svart mörk choklad, tack? Dos. Och du, kille i rosa tröja, du borde gå någon annanstans. Okej, Diana, jag kommer väl tillbaka senare då. Åh, Robin, blir du dumpad nu? Min kompis har problem, så jag hjälper henne bara. Kostia, har du beställt åt oss? En bulle till grönis och jag vill ha min favoritpizza såklart. Pizzan gräddas, men bullarna är slut. Ice, kan du ge mig lite grönt te? Jag behöver lugna mig. Jag känner med dig, kompis. What's up, bro? Hey, min prinsessa! Alltså, kommer han alltid hålla på sådär nu, eller? Alltså, som jag sa, så håller han på sådär hela dagen igår. Gud vad jag skrattade. Hej, älskling. Hej, Smile. Du, förresten, det går 2 minuter på rösten. Varför kom du först nu? Jag är jätteledsen, Diana. Träningen, den höll upp mig. Alltså, Maja, kan jag sitta för att hjälpa Diana? Diana, såklart. Sitt ner, babe. Diana, har Smile ändrat sig? Ja, Smile har blivit så himla gullig. Precis som den här kaninen. Alltså Smile, alltså, jag har aldrig sett honom så här. Alltså Robin, vet du vad? Den här tjejen i svart, hon försöker få mig att kly henne på hälen. Det är inte okej, Kostia. Alltså lugna lite nu, killa, va? Tjejer behöver visa upp sig lite så där ibland. Det kommer ordna sig. Ja, vi får hoppas det. Kolla där. Och grodor, om jag märker att ni pratar med mig bakom min rygg igen, då kommer ni få, okej? Okay? Fattar ni? Vad ska du göra med oss? Vill du veta vad jag ska göra med dig? Du, kom här ut så ska jag visa dig. Nej, jag vill gå ingenstans med dig. Hörni, alltså Diana vill ta med mig ut och slåss, tror jag. Alltså grodor, kontentan är att ni pratar inte skit om oss om ni inte vill ha massa problem och... Hej killar, så är det där eller? Alltså min tjej står upp för mig jämt. Nu börjar jag aldrig mer vara orolig. Häftigt, Smile. Ja. Men nu har hon dig runt sitt finger. Va? Vad sa du till Smile? Nu är ni i trubbel, killar. Nej, inte vi har inte sagt någonting. Alltså, det här var ju mellan oss. Vi har ju bara pratat, eller hur, Smile? De berättade att jag var toppen. Säg ingenting sånt till Smile någonsin igen. Oh, Smile, vet du vad? Kan du borsta mitt hår nu? Ja visst, självklart Diana. Oh my god, jag känner inte igen Smile. Tjej, alltså jag saknade Dion så mycket. Alltså jag kommer ihåg hur vi alla fyra brukade hänga i det här omklädningsrummet. Ja, Knoppa, men nu är det bara vi tre och vi måste gå vidare i livet. Det verkar som hon inte kommer tillbaka till varken cheerleadingen eller till oss. Alltså om Dion inte kommer tillbaka, då kommer jag också sluta vara cheerleader. Ni då, tjejer, va? Alltså, om du drar och Dion också har dragit, alltså då stannar nog jag och blir lagkapten kanske. Vet ni tjejer, det är sådana situationer man får se människans riktiga färg. Mary, sluta drömma, jag kommer bli kaptenen ju. Tjejer, alltså ni kan inte slåss med hennes plats redan, ni är knäpp eller? Alltså vi måste få tillbaka Diana, alltså vi måste få tillbaka henne, vi måste. Hej tjejer, behöver ni en ny maskot eller? Va? Du blir utslängd härifrån, vi behöver en kapten. Alltså du blir kickad så ta av dig kostymen, tack. Alltså det är bara jag, Artem, alltså det är ingen fara. Jag behöver vara maskot, jag har ju gjort slut med tjejen och deprimerad, jag behöver det här. Alltså hallå, vi är faktiskt jättedeprimerade och ledsna med allt som har hänt med Diana nu faktiskt. Alltså Diana har lämnat oss och vi är bara 3 kvar nu. Ja, alltså vi har ingen kapten längre, så vi har ingen nytta av en maskot heller. Alltså snälla tjejer, jag behöver verkligen vara maskot. Jag kanske kan börja dejta cheerleaders då. Bryr du dig inte om att vi har killar redan eller? Sötnöt, fattar du inte att ingen cheerleader någonsin skulle vilja dejta dig? Okej, ni behöver inte dejta mig, men alltså, kan jag få bli maskot i alla fall? Kanske Diana kommer tillbaka? När Diana kommer tillbaka så får du fråga henne. Alltså, tjejer, vi måste komma på sätt att få henne tillbaka nu. Alltså, det är så himla coolt att vara rebell. Alltså, ingen stör mig och alla lyssnar på mig. Så är det. Hej kaniner, så vad gör ni här inne? Hej Diana! Vänta lite nu, alltså vad pågår här? Jag har precis lämnat och ni har redan hittat en ny maskot, eller? Oj, försvinn härifrån va? Jag och Diana, vi ska pudra våra näsor. Mia, du behöver inte vara så fräck mot dem. Alltså Diana... Hey, Diana, kan jag få bli era maskot? Snälla, jag behöver verkligen det. Allt är så dåligt i mitt liv. Alltså jag gör allt ni vill, allt. Det är bara att berätta, så gör jag det. Alltså Diana bestämmer inte längre för hon är inte en cheerleader nu mer. Mary, håll käften! Tjejer, jag förstår inte. Är ni rädda för mig, eller? Alltså, även om jag är rebellisk nu, så är jag bara rebellisk mot dem som är elak mot mig. Alltså, jag har ingenting emot er, tjejer. Diana, jag säger till dig, var inte så mjuk, va? Alltså, Mia, lägg av nu. Det här är mina kompisar. Tjejer, var inte rädda för mig. Alltså, om någon skulle bråka med er, säg till mig bara, så kommer jag stå upp för er. Alltså, nej, Diana, vi behöver inte det här. Snälla, sluta. Diana, vi vill att du ska komma tillbaka till oss. Och låt mig få vara era maskot också.
Fast om du inte kommer tillbaka så kan jag bli kapten istället. Jag kan ta din plats, det är lugnt. Mary! Hon kommer inte tillbaka, fattar ni nada? Diana är en ny person nu. Mia, chilla lite. Alltså tjejen i svart, du är så snygg men du är så elak. Oförskämd. Va? Si, jag vet att jag är vacker men jag är inte elak mot alla. Alltså jag kan se att du är snäll också. Va? Mia, gillar du honom eller? Okej, sötnat, du kan vara kaninernas maskot om du vill. Vänta Diana, du då? Alltså kommer du tillbaka till oss eller? Knoppa, vi går ut en stund va? Oj, du är så fluffig. Är den här kostymen tung va? Nej, den är inte särskilt tung. Du kanske vill prova den. Jag drar. Alltså Knoppa, du är fortfarande min bästa vän och jag älskar dig lika mycket. Men vet du vad? Alltså det är coolt att vara en rebell. Alltså Smile har ändrat sig mycket. Han är så mina snäll och mjuk mot mig nu. Och han bossar inte mig lika mycket. Åh, men shit Jonas, alltså, vi kan inte leva utan dig. Alltså, eller jag kan inte leva utan dig. Knoppa, du kan stå på egna ben. Alltså du kan vara kapten om du vill. Diana, jag vill inte det. Alltså jag vet att allt ska vara som förut. Men alltså, Mary vill till och med ta din plats redan. Men jag vill inte det. Jag vill inte det. Knoppa, jag ska tänka på saken. Okej? Okay? Diana, hur länge ska du tänka? Knoppa, jag behöver lite tid. Mia, kom så går vi. Vänta, vänta. Alltså det här är så coolt. Det är första gången jag ser mig en maskot i mitt liv. Alltså, jag är inte riktigt maskot än. Men jag vill bli en sån. Mia, kom. Diana, jag väntar på att du ska ringa mig. Adios. Okej, okay, sötnöt. Grattis, du är vår maskot nu. Alltså, jag ska inte svika er, jag lovar. Alltså, tjejer, jag snackar med Diana. Hon kanske kommer tillbaka. Va, på riktigt? Alltså hon sa att det inte jag än, men jag tror att hon kommer komma tillbaka. Alltså jag är arg på er killar, ni kan inte hålla på att säga sådär. Alltså hon, jag är hennes alltså, brorsan, kan du säga att du inte är det då? Han är bara han uppfyller Dianas önskningar. Alltså killar lägg av, hon är min flickvän och det är okej. Hon är lite tuffare nu men jag älskar faktiskt det. Så där så. Karina, hörde ett smäll försöka säga att Diana inte bossar honom? Ja, som att det inte är övertydligt. Alltså jag har svårt att acceptera såna killar. Men Kostia, du är inte sån va? Alltså, Robin, alltså, förlåt om jag har irriterat dig. Alltså, jag ska inte vara så länge. Kan vi inte vara kompisar? Snälla? Okej, låt oss vara vänner. Men flirta inte så mycket med mig då. Nej, inte flirta. Förresten, jag har också hört att du ritar väldigt bra. Kan inte du rita av mig? Jag kan posera jättelång tid. Rita av dig? Ja, perfekt. Kom hem till mig. Jag har en svart vägg du kan stå emot. Jättebra. Verkligen, Robin. När? Idag? Imorgon? Eller? Vi kan ta det i helgen. Bra. Helgen? Klä dig i rosa bara. Alltså, Robin. Diana ser så cool ut. Tack, jag vet. Jag kan redan se mig själv på Louvren. Va? Är du fortfarande här, Smile? Ja, alltså bäst för dig att du springer. Har inte du sett att Diana kommer? Kanske får kissa en station. Hörde ni det där? Ja. Alltså, kom igen älskling, vi går. Jag kan inte klara inte av den här skolan, alla bara håller på. Smile, jag ska inte hem än. Jag ska gå på café med Mia. Vad ska jag göra då? Jag kan ju gå hem. Alltså, jag kommer absolut ringa dig och se till så att du har kommit hem i tryggt förvar. Alltså, är du seriös Diana? Kan du prata lite tystare i alla fall? Alla skrattar ju redan. Alltså, kärlekstimmen är över, Smile. Alltså, jag fattar inte. Vad är det som är så roligt? Alltså, jag ska vända upp och ner på era leenden, hörni. Tror ni att ni är någonting, va? Okej då, tjejer. Vi sticker hem då. Kom. Hej då, Smile. Hej då, Diana. Hej då, Diana. Hej. Okej, Smile. Ingen skrattar Smile, längre. Gå hem med dig. Diana sa att hon skulle ringa dig sen, så chilla lite, va? Okej. Hej då. Hej. Jag väntar på ditt telefonsamtal, Diana. Ring mig. Alltså jag tycker lite synd om honom. Men det är så himla coolt att vara en rebell. Alltså alla är rädda för dig och visar respekt. Hörrni, gilla, subscribe till kanalen och klicka på klockan. Och alltså skriv oss för typ av rebell som jag borde vara. Eller om jag ska vara cheerleader igen. Hörrni, vi ses allihopa. Hej då. Och nu ska Diana prata om sin mörka. Prata med hennes gula sida. Nej, inte gul. Svarta, mörka sida, Diana. Alltså Mike, jag tycker inte riktigt att du tar icke seriöst. Alltså, ska vi prata om alltså, klädval och färger? Alltså, jag tycker verkligen att vi borde göra någonting. Vänta. Det är bara jag, en maskot. Alltså, jag vill bli maskot. Maskot! Maskot, jag vill vara maskot. En maskot vill jag vara. Jag tror jag ska börja meditera.